Ja. Du är ny här eller? Ja. Läget? Bra. Gött. Gött. Vad har du för dig? Nej, jag är ute och springer. Springer? Det låter inte så roligt, ja. Ta en nöt här. Du kan haka på in till urskogen istället. Vad är det? Urskogen. Har du inte varit där? Nej. Nej, det är så fantastiskt. Talande mårdarnas rike, vet du. Det är så roligt. Vi kommer ha ett sånt gnomdisco ikväll. 80-talsigt hela kvällen. Till och med rävarna dansar. Fan, du kan hänga. Du kan vara med mig. Du kan bo hos mig. Ja, men jag kommer springa. Jag har så jävla mycket sparrisoppa, vet du. Vi kan äta fler veckor framöver. Jag kan få underslåfen. Jag kan flytta på mig. Ja, jag fattar, men jag kommer dra hem nu. Trevligt att träffa dig. Du kan ta tillbaka nöten. Nej, nej, vi kan ta halva var. Du kan få den gode. Jätte... Nej, jag vill inte ha. Nej, jag vill inte ha. Kom, nu får du komma. Kan inte... Nu är det nog dags att du kom. Hallå? Hugo? Hallå? Mm. Jag tror du var död. Jaså? Och ändå lämnade mig själv i skogen. Konstigt. Så brukar man inte göra med kompisar. Jag brukar kolla lite hur de mår innan man går, kanske. Men vad gör du här? Jag är här. Jag kollar in en kompis. Ser du han har det? Han kanske haft en tuff dag. Kanske har lite jobbigt. Kan man kolla, hur mår han? Hej, läget kan man fråga. Så gör ju vissa. Är du ett spöke? Jag är en gast. Ingen ro och ingen rast. Nu bor han med en riktig gast. Fast, fast, fast med gast. Ja. Jaså, det är här du sitter och spökar. Ja, det är en grej som tynger mig. Jaså, vad är det som tynger dig med den köttfärslimpan vi åt alldeles nyss? Jag känner mig lite trängd. Ja, var då någonstans? På jobbet. Ja, vem är det som har trängt in i dig på jobbet då? Men det är min chef på jobbet, det känns som att han ser rakt igenom mig. Ja, egenskap av gast kan jag säga att jag vet hur det känns. Men, vad är det som har hänt min vän? Berätta. Jag känner ju knappt dig. Jag vet ju ingenting om dig. Nej, okej. Okay. Jag är född 1982 på Sahlgrenska. När morsan såg mig skrek hon så kuvösen sprack. Men vi är ju inte så nära, liksom. Nu då? Jag kokade väl lite kaffe, ja. Vad gott. Finns det kaffe till mig? Nej. Men du kan få smaka lite av mig om du vill. Ja, vad snällt. Vad konstigt det här kaffet smakar. Ja, jag har alltid jordnötskräm i. Men du vet ju att jag är jätteallergisk mot jordnötter. Kan vi inte hitta på något kul? Jo, vi kan ju gå på begravning. Men kan vi inte gå på en maskerad istället? Nej, du vet, jag har ju ingen bra andedräkt.
Ja, ska vi laga någon mat eller så? Har vi någon pasta hemma eller något? Nej, då får du nog gå ner till Hemsökt. men du, jag tänkte på en grej. Har inte du gått ner lite i vikt? Jo, precis. För jag har gjort en sån gastric bypass. Har jag gjort. Ja, där dog det!